Välkommen tillbaka! Jag tänkte vi skulle ta och göra ett par små kortare exempel på hur vi kan använda figure. Figure är ju en tagg som vi använder oss av för att infoga en figur på sidan. Vi kan med hjälp av en figure också använda någonting som heter en Fig Caption. Det vill säga en kort text till vad bilden föreställer. Jag tycker vi dyker in och gör det här. På min desktop har jag gjort en mapp som jag kallar för Chapter 8. Och högerklickar på mappen och säger... Var har vi den? Open with Code. På det är då snabbsättet jag kan använda mig av för att öppna en hel mapp med Visual Studio Code. Som jag ser här så har jag i Chapter 8, om vi drar ut den lite grann så ser vi hela. I Chapter 8 har jag förberett lite grann. I mappen så ligger det en mapp som heter Images och i Images-mappen har jag två stycken bilder. CoffeeJPG och headerimage.jpg finns i den där. I Visual Studio Code så kan jag för övrigt trycka på en bildfil och få en förhandsgranskning av hur bilden ser ut. Också en nyftig liten pryl som jag får i Visual Studio Code. Jag vill skapa mig en ny fil, en indexhtml fil Jag Börjar med att fylla min indexfil med eh, saker och ting. Vi kan väl kalla den här för dokument. okej. jag vill ha en figurtext så jag börjar med att göra en maindel och en H2-tagg Så lyder Här kommer en bild. Så. Den här bilden som vi ska ha ska vara i form av en figur. Jag kan om jag vill bara skriva image och infoga bilden men nu vill jag göra den här som en figur. Fördelen med att använda just figure för att presentera en bild är att jag kan definiera till exempel olika typer av bilder. Jag kan säga att den här bilden ska vara den högupplösta bilden. Det här ska vara den lågupplösta bilden. Jag kan använda figurtexter och en del andra små prydliga saker som jag normalt sett inte kan om jag bara använder just en image. Jag vill skapa mig en figur. Genom att säga ordet figur. figure vill veta Först och främst, vilken bild är det som ska visas upp? Jag har ju en mapp som heter... Nu har jag gjort något fel här. Mappen Images. Index ml filen ligger i mappen Images. Det här måste vi lösa. Jag kan lösa det här genom att i Explorer flytta filen, men jag kan också lösa det inuti Visual Studio Code. Filen Index.ml behöver jag nu flytta. Den ligger i mappen Images. Jag vill flytta den till rotmappen. Om jag klickar och håller på filen så kan jag flytta runt den. Och om jag släpper filen någonstans utanför filträdet så får jag frågan vill du flytta den här filen till kapitel 8 mappen? Jajamensan, det vill jag mycket gärna göra. Jag har inte behövt ändra någonting, inte spara om någonting, men om vi stänger mappen så ser jag nu mycket riktigt att här finns images mappen och indexhtml filen. I images mappen ligger de här filerna. Så jag behöver alltså inte lämna Visual Studio Code för att flytta runt filer i filsystemet. Om du ändå känner att det är mycket roligare att flytta runt filer i filsystemet med hjälp av utforskaren eller Finder eller thunder eller vad det nu är för filbläddrare som just du använder dig av så måste du naturligtvis stänga filerna i Visual Studio Code och sedan flytta dem. Men genom att flytta filerna i Visual Studio Code så behöver man inte göra de där grejerna. Okej, okej vi hoppar tillbaka igen och nu vill vi lägga in bilden som finns i Images och heter coffee.png. Vi ska absolut inte glömma alt-attributet så vi säger en vit kopp kaffe med ett Hjärta skrivet i skummet. Tänk på som vi sa att eh, när du skriver din alt-text så gör det som om du pratar i telefon med någon och ska beskriva vad bilden föreställer. Eh, det gäller för alla bilder som fyller en funktion så att säga. Om din bild bara har ett dekorativt syfte behöver man inte allt attributet Eller rättare sagt, du behöver allt attributet men det ska vara tomt. Alltså, det ska inte finnas några tecken i dubbelvingarna. så att säga. Dubbel, vad heter de? I kaninöronen. <laughs> Okej, vi hoppar tillbaka. Så, min figur är en bild. och... Eh, det jag kan skriva nu är en FIG-caption. FIG-caption, vi kommer att se alldeles strax vad det är för någonting. Än? Jag skriver en exempeltext, figur 3.4, en kopp kaffe. FIG-caption behöver jag inte skriva så detaljerat som allt attributet av den enkla anledningen att FIG-caption kan man se visuellt på skärmen på samma sätt som man visuellt kan se den grafiska bilden. Om vi däremot inte har möjlighet att se eller inte har en bildskärm och så vidare är det ju alt-attributet som visas upp och alt-attributet ska skrivas på ett så pass bra sätt att jag egentligen inte behöver skärmen för att kunna uppleva webbsidan. Så där, nu vill jag se hur det där ser ut. Om jag hoppar till webbläsaren så ser jag att i webbläsaren har jag också öppnat det här kapitel 8 mappen så vi trycker på indexfilen. Och här ser jag då bilden som kommer och jag ser att under bilden kommer min FIG-caption. Alltså det jag skrev som figur. Jag tänkte att vi skulle ta och titta på en annan sak som går sig igenom lite grann i boken. Lite kod nämligen. Om jag vill skriva ut kod på en webbsida, låt oss säga att jag gör en eh, kort funktion här. Observera att ni inte behöver veta någonting om språket. Jag skriver programkod i ett språk som heter C. en av message och sen så vill jag skriva ut med print F. Ni behöver alltså inte tänka på det här. Det som jag håller på att skriva här är alltså någonting som är på ett språk som vi inte alls pratar om i den här kursen. Mm. Om ni ser så skriver jag lika illa på alla språk. Jag tycker det är viktigt att vara konsekvent. Nu sparar jag det där. Det där blev lite konstigt va? När jag sparade så hoppade det här upp. Om jag tittar på hur sidan ser ut så ser ju koden lite sådär läsbar ut också. Men det finns hjälp att få. Det finns en tagg som heter pre. 3 betyder att det här är pre förformaterat. förformaterat. Eh, skriv inte ut det som står utan skriv ut det här förformaterat. Om vi tar istället och eh, skriver om den här på det sättet som vi hade alldeles nyss. Så där och sen så hade vi en sån. Och sen så var det så och sen så var det den där och så var det den där. Om jag nu sparar så ser det här normalt ut. Om jag i webbläsaren reloadar sidan så ser jag att det här blev lite bättre. Det blev till och med riktigt mycket bättre. Jag kan preformatera saker om jag säger Hej på och så dig. Hej på dig helt enkelt. Sparar det där. Tittar i webbläsaren så ser jag att den här pre har helt enkelt sett till att inte använda någon märklig formatering på den här. Eh, om jag vill så kan jag dessutom använda taggen Code för att indikera att det här är kod som jag vill skriva ut på det där sättet. Så. Jag har pre och code och då kan jag skriva lite kod. Som vi såg här så stämmer inte riktigt indenteringen när jag har min förformaterade text och det är ju naturligtvis en bra grej. För det är ju det som vi är ute efter. Det är att lite grann ignorera den här förformaterade texten. Sådär, nu har vi eh, gjort eh, precis det som jag hade tänkt mig faktiskt. Eh, vi har tittat på hur vi använder oss av en figur och skillnaden mellan figur och en vanlig figur är ju det att i en figur så kan jag både ha med en eller flera olika bilder, den bilden som är bäst lämpad för tillfället väljer jag, och jag kan ha med en figurtext också. Och, eh, sedan så tittar vi på en annan tagg som heter Pre som står för Preformatted. och eh, Det gör det att jag kan skriva koden och det ser ut likadant i webbläsaren som det gör i kodeditorn. Så de små grejerna vill jag prata lite mer om och eh, det har jag faktiskt gjort nu. É por aí.